Här i butiken så har vi en del träningsskor. Vi har både snygga, sköna Gorillaware träningsskor med lite högre upp i vristen. Platta, perfekta för marklyft. Och dessutom så himla snygga även att använda i vardagen. Vi har även lyftarskor när du vill köra böj. Där du har väldigt stabilt runt fotleden. Du har en platt, hård sula, lite högre i klacken. Där du får ett lättare sätt att komma ner i rätt position. Där du gör tunga böj till exempel. En del har lite lägre klack. Det finns de som har lite högre klack. Och därför är det så bra att du har möjligheten att komma in och prova vilken som passar just dig.